Hej allesammans och välkomna till en ny vlogg. Kolla vem som står upp. Okej, det går lite vingligt och det är inte det bästa. Lite långsamt. Och vi har i alla fall precis vaknat. För en liten stund sedan har vi precis vaknat. Men Fredrik är i alla fall uppe idag. Så det är ju bra. Vi får se hur det går. Vi kommer nog antagligen inte bli världens sexigaste dag. Men om vi har tur så får Fredrik ändå bättre under dagen, kan äta och så. Då kanske vi kan boka in något äventyr imorgon, någon utflykt eller så. Ja. Det skulle ha regnat i natt, men det gör det inte och det är lika varmt. Lite småmåligt, men det är lika varmt idag som det var igår. Så det låter bra. Men nu ska vi i alla fall äta frukost och se om Fredrik överlever sin första dag bland människor igen. Jag tror du behöver. Jag hoppas det. Ja. Okej, jag har tagit pannkakor i vanlig ordning. Våfflorna var slut idag, så pannkakor it is. Guava juice. Vi tog ett fruktfat. Där är lite grejer till toast som Fredrik precis har toastat. Och han har tagit lite grönsaker. Han sa att han ska ta någonting lite lättsmält nu på morgonen. Så vi får väl se. Men jag är så glad att Fredrik är på benen igen. Alltså det är så fruktansvärt att se sin partner vara sjuk på det sättet. Alltså så jävla... Ja, jag vet inte, ynkligt typ att bara ligga i sängen. Det är fruktansvärt att se faktiskt. Jag är jätteglad att han är piggare nu. Det blir säkert en jättelugn dag idag. Men förhoppningsvis kanske vi kan planera in någonting roligt för imorgon. Men just nu så är jag bara glad att Fredrik är uppe på benen. Nu kommer han här med två glas juice. Fredrik och jag tog med lite frukt tillbaka till hotellrummet. Du lyckades äta lite ju, Fredrik. Ja, jag fick lite i mig. En succé. Han har inte ramlat ihop än, så vitt jag vet. Nej. Och det är ju bra. Nu vet jag inte vad vi ska göra. Jag tänker att jag kanske går och badar lite. Jag vet inte vad Fredrik orkar, men något så ska vi väl göra en stund. Får vi väl se hur Fredrik mår under dagen när han har fått i sig lite mer mat. Nu har vi sol. Oj vad det blåser. Jag vet inte om ni hör någonting nu. Jag ställer mig vid kanten istället. Ja, ni ser ju ingenting istället. Det här går jättebra. Här är Fredrik. Han ska försöka ge sig in i vattnet nu. Vi har solskyddat oss fast det är jättemolnigt nu. Det står att det ska regna hela dagen. Jag hoppas inte det, för jag kan inte ha en hel dag till i sängen liksom. Dör jag, för jag skulle kanske behöva det, men det är det. Okej, nu står jag här med mitt jävla vattenfall som låter igen. Jag dricker en till sån här Smirnoff-grej. Fredrik gick och nu efter vi har badat för typ en timme. Så gick han in och vilade lite. Målet är att vi ska orka ge oss härifrån till middagen. Så vi får se helt enkelt vad det blir utav det. Men nu ska jag bara sitta här och njuta av min lilla dricka. Fredrik har vilat klart. Klockan är efter lunch. Den är typ 1:30. Jag har bara chillat, lyssnat lite på ljudbok som livet är. Det skulle regna och det droppade några droppar när vi var i poolen förut. Det var inte många droppar, men det gjorde det. Och då trodde jag att det skulle börja regna ordentligt, men det gör det inte och nu ser det ut som att det är lite lättare moln över, så det kanske inte blir något regn. Hur mår du nu då? Bra, bättre. Bättre, bra. Han har ju typ ingen energi, vilket kanske är förståeligt. Han har ju typ inte ätit så mycket, men nu ska vi gå iväg. Hoppas att han får i sig lite mat. Vi ska gå till, vi tror att det är restaurangen man kan sitta, alltså den restaurangen som vi tror när vi beställer room service. Vi tror vi är den här ska vi sänga. Det tror vi är den som är vid den stora poolen, om man säger. Så vi ska gå dit och kolla om vi kan sitta där och äta. Så vi kan lämna hotellrummet bara lite. Fredrik känner sig inte riktigt redo än att lämna resorten. Vilket är okej. Kolla! Fredrik åt upp nästan hela sin hamburgare. Ja. Är du nöjd? Har du ont i magen? Inte än. Inte än, vad bra. Vad duktig. Duktig. Ja. Nu är vi tillbaka från maten. Alltså jävlar, nu blåser det lite grann så då kanske ni inte hör någonting igen. Det är lika spännande varje gång. Och se om de kommer att höra någonting eller inte. Alltså, jag är ju inte en öldrickare ska jag säga. Hur många gånger har du sett mig dricka öl i Sverige liksom? Alltså det är inte många gånger. När man var student så drack man ju det som fanns, men... Ja. Utöver det så dricker jag aldrig öl. Men det är fan svårslaget utomlands alltså. En riktigt kall öl utomlands är inte att leka med alltså. Nu ska Fredrik få vila lite igen. Så bak och dubbelkolla så att inte magen ballar ur. Fredrik, åt gärna sin hamburgare.
Ja. Så duktig. Så. Och hoppas att jag får behålla det. Ja, det kan vi hoppas. Vi behöver inte prata mer om det. Ifall att de tycker det är obekvämt, älskling. Men jag menar bara det att det vore ju helt fantastiskt om Fredrik får bollar. Då kommer ju energin att spika tillbaka. Snabbt. Tänker jag. Nu ska i alla fall jag bada. När jag kommer tillbaka, för nu är jag svettig. Den här klänningen som jag har på mig är ju typ helt genomskinlig. Som ni ser, den har som en slipdress under. Och för er som har följt mig typ första gången jag vloggade när vi var utomlands var när vi var i ert hus i Spanien, Fredrik. Ja. Fredrik brukade ha hus i Spanien med sin pappa. Eller, din pappa hade det ju tekniskt sett, men ja. Och första gången jag hade den här i en vlogg är första gången jag vloggar i Spanien. Ah, okay. Den här har varit med varje semester sedan dess. Den är asskön just för att den är helt genomskinlig, så den blir inte så jättevarm. Men oavsett så är jag varm. Det var det jag skulle komma till. Så nu ska vi, eller jag i alla fall, bada. Får vi se vad det blir sen då? Fredrik har humöret upp och tror att vi kanske lämnar resorten ikväll. Oh my goodness. Hoppas det. We gonna see people. Jag sitter bara i poolen nu och leker ett lek, eller en lek som heter undrar hur fort Margareta kan bli full på en och samma kväll. Eller på en och samma dag. Fredrik sa precis nu när jag var inne och fyllde på min dricka att, nu ska jag säga metanolen. Att om han fortsätter att må så här bra så kan han nog ge sig iväg ikväll. Ja, det är ju väldigt bra. Jag har då druckit cirka 1 miljon drickor. Jag har inte gjort någonting annat, det finns ingenting att filma. Jag sitter bara här, lyssnar på min ljudbok och dricker olika drickor. Hej allesammans, nu har jag varit och duschat, tvättat håret. Fredrik påstår att jag är väldigt full. Och nej, det är du som är. Nej, det är du. Och nu, bara för att Fredrik säger till mig, åh Margareta, du är full, så känner jag mig full. Innan dess så känner inte jag mig det överhuvudtaget. Det får ni avgöra i kommentarsfältet. Jag är övertygad om att ni berättar för mig. Jag har i alla fall legat ute i poolen och skrivit till Fredrik var tredje minut. Hallå, kan jag få någonting med att dricka? Och nu har jag druckit upp hela kylskåpet. Så jag är väl antagligen lite alkoholpåverkad. That's fine, I'm grown up. Majoriteten av er som tittar på mina videor vet att jag också är vuxen. Och ni är vuxna. Så that's fine. Shit. Jag ska göra mig klar nu i alla fall. Jag sitter bara i handduk. Och vi ska gå ner på stan. Och jag frågar Fredrik 10 gånger. Jag frågar igen Fredrik. Är du verkligen redo för att gå ut på stan? Ja. Är det säkert? Ja. Okej. Okay. Då har du hört det här nu. Vi får se, det blir antagligen inte så länge ikväll. Eftersom Fredrik mår som han gör. Men han verkar må mycket bättre nu. Och jag lever life. So that's fine. Jag ska haka på mig lite. Så ska vi se. Jag vet inte om min kamera dog precis. Jag kanske måste ladda den lite när det går. Men oavsett. Det är ju otroligt många kvinnor. Ofta längs marknader eller via affärer som flätta håret väldigt typiskt afrikanskt så här skyddshår eller vad man ska säga, men jag tänkte att jag skulle fläta en, jag kan ju inte göra inbakade flätor, jag kan inte göra det för mig själv, och det är ju ändå ingenting så, men jag tänkte att jag kanske skulle köpa en sån för att få håret liggande lite bakåt. Får se, men jag sätter upp mitt hår nu i alla fall så vi kan lämna resorten. Mitt minneskort fuckade ur lite grann. Jag la över filen på datorn för att se vart felet var. Men det verkade vara check. Det jag skulle säga var är att jag duschade håret och tvättade håret precis som jag brukar göra. Och här nere på stan, typ vid marknader och vid affärer också för den delen, så flätar de hår. Och en hel del är typ lite mer, vad ska man säga, alltså de gör ju det för att tjäna pengar och det är en del av deras typ så här turism. Men en del saker känns inte helt bra, typ som cornrows eller sådär. Men jag funderar på om jag ska gå och fläta håret någonting. Jag ska se om jag kan få något sånt gjort. Det känns ändå okej. Som sagt, man betalar ändå, alltså man betalar väldigt billigt. Men man kan också betala väldigt mycket för att få typ, alltså i tipp. För dem så att de får en rimlig lön liksom. Men nu har jag i alla fall tvättat håret och gjort mig redo. Klätt på mig klänningen. För att ge mig ner på stan. Fredrik känner sig pigg. Han känner sig redo för att
typ var ute lite ifrån resorten. Så vi ska ge oss ner och se vad som händer. Nu gick vi upp mot lobbyn och då kom precis, heter det? Vad heter det för åker? Golfbilen. Som vi åkte, alltså de kör ju som sagt ner till Main Road, jag har sagt det så många gånger. Men för de som inte förstår, de kör ner liksom, oj vad det låter, oh my god, det blir släppt. De kör ner oss till Main Roadet liksom, så man slipper gå ner på den här backen. Alltså det är inte så långt, men det tar ändå typ 10 minuter, en kvart typ att gå. Alltså bara ner till Main Roadet. Men det är en rätt kraftig backe faktiskt. Ja men det tar, det tar ganska många minuter att gå, så de, jag förstår ju varför de har den här typen av golf, ja, bilen ner. Så de kör oss ner lite. Så vi sitter och åker nu. Kolla vad pink Fredrik är. Vi har aldrig varit med om maken innan. Nu är det mycket bättre. Mycket bättre ju. Måste kännas mycket bättre för att du åt eller? Ja, maten gjorde, slutsen faktiskt. Ja, så nu ska vi, jag vet inte vad vi ska göra. Vi ska äta, jag måste få med lite mat för Fredrik. Ja. Fredrik tycker jag är packad. Fredrik tycker jag ska äta i alla fall. Så något ska vi definitivt göra. Eller en bananpannkaka. Bananpannkaka! Gott! Jättegott! Ja. Ja. Jag glömde att Fredrik hade ju beställt en skjorta. Vi var ju på en skräddare häromdagen och ville ha en skjorta. Så vi hade fått en tid igår då, eller hur? Eller förrgår? Ja. Men nu under tiden har jag varit sjuk och nu så ska vi åka dit då, fast det är efter den tiden. Så vi ska åka och hämta, så vi sitter i en tuk-tuk på väg dit bort. Det blåser väldigt mycket, sorry. Och sen så beställde jag också en pannkaka som jag ska äta under tiden. Mm, gott. Fredrik tycker att jag är packad, så han bara, ät en pannkaka. Jag bara, okej, okay, I will do that, sir. Ät och var glad. Ja. This is so nice material, so nice, yeah. No problems. Vi är inne nu på skjortbutiken. Fredrik har beställt 3 stycken skjortor i kort ärm och 2 stycken i lång. Och sen var det den här som han var beställd innan han blev dålig. Så den har han valt. Så det ska bli jättekul och se vad han fick för något. Fredrik är här, jag lovar, men man går ju mitt på alltså man går ju mitt på, vad heter det, vägen. Det finns ingen trottoar. Trottoar är inte en grej. Typ var 300 meter så finns en 10 meters trottoar typ. Vi var i alla fall nu och testade, Fredrik var och testade skjortan som han hade testat ut första dagen han var här. Ja. Och han beställde 5 skjortor till. Ja. Och Fredrik har ju lite svårt att hitta en skjorta som han tycker om i Sverige, som sitter bra på honom. Och här är ju då efter perfekta mått liksom. Så han beställer 5 till som vi kan hämta på söndag eller måndag. Så det är ju skitbra. Och de är ju väldigt så här, du vet. Åh, låt oss göra en suit for you or a dress for you. Men jag känner typ att skjortor är någonting som Fredrik använder i sitt jobb väldigt mycket. Så det tyckte vi om. Vi gick ner mot stranden nu. Och hör ni träden? Det är klart att ni gör. Alltså vad är det som låter? Är det Fredrik bara, det är gräshoppor typ. Kolla här i vattnet. Åh, jag kan inte förstå att det är vår fjärde dag. Vi har inte sett vattnet än. Eller havet liksom. Oh my god, kolla. Ja. Och kollar du dit så ser du solnedgången. Åh! Alltså lägg av. Kolla på den här solnedgången hörni. Ursäkta. Vi satt oss här och tog en liten drink innan vi skulle äta. Och kolla, där är 2 vovvar. De fick precis mat och vatten. De är jättesöta. Åh. Här ska jag ligga. Fredrik. Här ska den ligga. Hej. Vad frågade du mig precis? Hur mycket mer sprit kan du dricka? Alltså, om du känner mig väl, hur mycket mer sprit brukar jag klara av? Mycket. Du har druckit minst 1 flaska vin. Idag? 2. Idag? Ja. Motstående. Så, ja, 1 flaska till kanske? 5 drinkar till. Tycker du att jag är så packad att jag bara klarar 1 flaska vin till? Det är tvek alltså. Ja, det är tvek. Jag hade klarat mer, tror jag. Ja, vi har i alla fall beställt en, vad beställer jag ens? Jo, passion mojito och du en öl, ja. Eller hur? Very typical, alltså de sådana hundarna, titta på dem. Åh, oh, de är så söta.
Jag älskar att jag och Fredrik precis diskuterade mitt alkoholintag och sen så när jag får en drink, så här är alltså en passion mojito, så är den här stark. Mm. Om du skulle gissa att utan att blanda runt den och mer, skulle du gissa på styrkan på den? 7-8 centiliter. Minst på det lilla glaset. Ja, ja, jag kan nog blåsa. Och det är inte mycket is heller. Nej, inte mycket is. Isen går väl ner dit kanske. Ja, inte mycket. Men Fredrik älskar ju ta hand om mig när jag är packad, som ni förstår. Men alltså jag kan inte titta på hundarna, hörni. Alltså jag älskar djur så himla mycket. Och alltså när vi var på Zanzibar, Fredrik höll ju på att bli tokig på mig för att jag tjatar om dessa katter. För det var så mycket katter på Zanzibar. Ja, det var det. Alltså sjukt mycket. Men alltså de här söta hundarna här, jag vet inte om ni ser dem här. Jora, kolla, han bara ligger där. Han påminner mig om min lilla hund hemma hos mormor. Min andra kompis har kommit lite närmare här på kroppen också. Åh, oh, nej hörni. Han är jättetrött. Han har lagt sig ner nu. Han bryr sig inte ens när folk går förbi. Oh my god. Jag vill ha honom. Oh my god. Det är så söt. Han tittar lite när folk går förbi, men annars så bryr han sig inte ens. Åh, oh, jag älskar dig. Jag undrar vad den heter, Fredrik. Fredrik bryr sig inte, men jag bryr mig. Titta in i Fredriks näsa. Det är inzoomat, älskling. Åh, oh, hon fick en köttklubba av en av tjejerna som kom. Och nu kom alla springande. Kolla. Älskade små vovar. Vi hann inte gått mer än 2 steg mellan de här stånden innan vi kom till ett matgrej, och målet var ju att äta mat, så börjar du titta, älskling, ja, efter något gott att äta. Du vet, jag är inte så svår, du vet, jag äter ju mest kyckling eller vegetariskt, och vegetariskt är inte en jättegrej här, så det blir ju mest kyckling för mig. Men det ser ju ut att vara så här, du vet, nice. Ja, ah, jag tror det kommer bli bra. Låt oss välja lite käk. Är du med på kameran, älskling? Jag är med på kameran. Hittar du fokus? Ja, jag hittar fokus, men du är väldigt nära. Ja, det är bra. Vi beställde, vill du berätta för kameran vad vi beställde? Du beställde det du brukar beställa. Nej, sluta nu! Berätta för dem att jag är alldeles för lätt gissade. Och jag beställde någonting som hon tipsade om. Men kött. Typ biff, vokad biff med bambuskott och sånt. Ja, svartpeppar, ja. Ja, precis. Soja, typ så som du brukar hemma i Sverige alltså. Ja. Det är inte samma sak, men... Och jag tog... stir fried chicken är starkt, ja. Och som tam, som är papayasallad. Fredrik blev orolig för att den var stark, men jag tror att han klarar av att äta det lilla han brukar äta. Tror jag klarar av att han äter. Nu får vi se, det här är ju en thailändsk restaurang. Ja, ja. Hur starkt? Ingenting vi har ätit hittills har varit för starkt för mig. Thank you. Och Fredrik fick redan sin öl. Thank you. Fredrik fick redan sin öl och jag beställde en. Vad beställde jag ens för att dricka? Pinaculada. Oh, vi gjorde det. Mm, jag ska dricka Fredriks öl så länge. Bra ju. Oh, en sån med enhörning skulle må ha i våran port. Eller hur? Får du med sån hamburgare? Men de kommer nog ihop självbara. Men däremot, vet du vad vi skulle kunna köpa idag? Däremot skulle vi kunna köpa vykort. Inte på det. Vi skulle kunna köpa vykort. Så vi skriver dem imorgon. Och skickar dem. Så att de kommer fram innan vi åker hem. Okej, vi beställer som vanligt. Papayasallad. Mm. Den var så jävla god. Oh, jävla. Det hade mycket rundare smak än den vi åt på. Ja. Den bästa vi har ätit hittills. Alltså jag tar typ papayasallad till alla måltider, för det är den bästa måltiden. Alltså det är så jävla gott. Men det bästa är på hotellet, men den är jättestark. Och det är jättegott, vi älskar stark mat. Men den är inte så rund, den här var mycket rundare i smaken. Very nice. I like it. Jag tar en liten böna. Okej, okay, alltså den här. Det här är alltså kyckling, vad, krapau eller? Ja, krapau guy.
Det här är det starkaste jag ätit i hela mitt liv. Du vet när någon sa till mig, eller nu då när hon frågade, vill du ha starkt eller inte? Då tog jag papayasalladen starkt ofta. Bara starkt, inte speciellt starkt. Men den här, det är det starkaste jag ätit i hela mitt fucking liv. Och du vet, jag brukar fråga Fredrik, jag brukar alltså beställa det starkaste. Alltså det var 10 minuter sedan jag smakade på det och det brinner fortfarande mina läppar. Jävlar vad starkt det är! Utsökt sekunder man lägger i munnen. Sen bara bränner det. Men jävlar vad gott det var. Så det här med... Det var god smak, men det var starkt. Alltså det smakar inte bara starkt. En del på en del ställen, och det har jag förstått också, på en del ställen så smakar thaimat bara starkt, om man säger bara chili. Det gör inte den här, den smakar jättesmakrik. Men jävlar vad starkt det här var. Jag klagar typ inte för jag älskar stark mat. Men jävlar, om Fredrik hade fått den här och beställt den inte så starkt, då hade han dött idag. Jag har inte ätit upp den. Jag ska äta upp den. Jag ska äta upp den, Fredrik. Det här är legit. Jag har tagit på läppbalsam nu, allting. Det här är det starkaste jag har ätit. Och jag har ätit upp nästan allting. Du vet, det är så starkt. Det är så starkt, du vet, jag kan inte beskriva med ord. Jag dricker Fredriks öl och väntar på min drink. Alltså det är så starkt, det bara bränner i hela min själ. Men alltså det är så gott. Nu gick vi in precis här nu på, alltså maten var så jävla god. Men vi gick in nu på en market, det här är en ganska stor mini market typ. Så vi tänkte vi skulle handla lite till imorgon. Fredrik mår ju som sagt mycket bättre idag, han har varit ute flera timmar nu. Jag är så glad och stolt. Magisen är aspackad, jag tänker inte försöka vara någonting annat. Men imorgon ska vi försöka göra något kul. Nivea Sun Daily Protect Daily Glow 50 SPF. I'mma buy that. Så att säga. Nu ska vi gå runt här och se lite. Jävla random, skulle aldrig hemma i Sverige. Med en takeaway drink. Dricker inte upp den på restaurangen. Nej, då får man en plastmugg och ett bärhandtag. Ja. Då kan man bära plastmuggen i. Ljuvligt med takeaway drink. Det skulle vi alltid ha, hörni. Vi var ju inne som ni såg då på en mini market här precis. Vi tittade inte noggrannare mer än att vi tog en mini market precis där vi var. Och nu ska vi åka till hotellet. Man får inte glömma bort att Fredrik har varit sjuk, så vi orkar inte vara ute för länge. Nej. Och sanningen är att Margareta Gräs är packad. Nej, hon är lite full. Jaha! Så hon får inte vara ute bland folk längre. Då skämmer hon ut, Fredrik. Så nu åker man TikTok. TikTok. Det var tredje gången jag sa det idag. Jag åker TikTok hit. Vet du, tuk-tuk. Och det ser ut så här då, för er som inte vet. Man sitter ju alltså bara, det är bara öppet här. Ja, varsågod. Oh yeah. Nu! Jag sa precis till Fredrik det. Jag har pratat med kameran flera gånger den här veckan utan att jag har startat själva filmningssekvensen. Vi bär hem här nu. Det här är nummer 1. Fredrik har 2 och 3. Ja, precis. Ja, det är ju mörkt här, så ni ser ju ingenting. Jag kan säga vad jag vill. Ni går ju bara på det. Vi är på hotellet. Vi är på hotellet. Vi är snart vid vårt rum. Ja. Jag sa det till Fredrik, kan du inte snälla bada med mig? Och vad sa du då? Jo, om du är snäll. Om jag är snäll. Så nu ska vi gå och ta en litet baddopp innan vi... Gud, vilket ljus. Herregud. Man är inte snygg i det ljuset, kan jag säga. Men vi ska ta ett litet bad. Innan man däcka. Ja. Fredrik, kan du också säga vad du sa till dem? Att vi ska åka på utflykt imorgon. Ja, vi åker på utflykt imorgon. Åh, snälla. Någonting roligt. Ja, vi får se vad det blir. Någonting roligt. Ja.
God morgon! Fredrik mår bra igen. Och hur vet man att Fredrik mår bra? Jo, han dricker Coca-Cola till frukost. Vad ska jag? Men det är sant. Jag skojade lite, men det är sant. Idag ska det bli 33 grader varmt och... Vad säger ni? Fredrik är pigg. Och där kommer den. Plublu. Plublu. Very warm. Vi har inte gjort ett riktigt, jag har inte ens... Oj, oj, oj. Ljud, den här kameran och de här ljusändringarna, inte bästa kombon. Skitsamma. Vi ska bara gå äta frukost, klockan är 10. Jag trodde att jag skulle må lite mer skräp idag än vad jag gör. För att jag mådde som jag mådde igår. Jag mådde bra. Du mådde bra. Ja, ser du? Kan man säga. Och då trodde jag att jag skulle vara lite bakfull idag, men det känner jag mig inte. Jag vaknade vid klockan 03. Av att jag behövde dricka vatten. Så då drack jag 2 stora flaskor vatten. Det kanske var det som gör det. I don't know. Nu skulle vi i alla fall hiva i oss lite frukost. Och diskutera hur vi faktiskt ska ut. Vad ska vi göra den här dagen? Ja. Fredrik verkar ju väldigt pigg. Så kanske kan vi åka på en utflykt eller så. We'll see. Fredrik har redan börjat äta. Jag är så glad att du äter. Fredrik, vad har du på din lilla tallrik? Det är chicken barbecue och det är porky peppersås. Och sallad. Och kör vi frukt. Du kör guavajuicen idag. Ja. Jag spiceade upp det med lite äppeljuice idag. Den var väldigt söt så jag hällde lite vatten. Okej. Jordgubbs yoghurt för pannkakorna och våfflorna var slut. Så här sitter man nu med sin yoghurt, älskling. Ja. Så är det med det. Och inte har något att veva i den här heller med. Så jag får äta med gaffeln, eller fingrarna. Jag tror det skedar där inne. Givetvis fanns det skedar där inne. Jag måste bara lyfta på min rumpa. Nu ska vi prata om utflykt, älskling. Vi har valt något nu, eller hur Fredrik? Ja. Vi får se om det går att boka, vi delar med oss av det sen. Vi har valt en aktivitet, men det är inte förrän i eftermiddag. Kolla, vad som nu har gjorts åt mig. Pannkakor, älskling. Jag kan meddela att yoghurten var skitäcklig. Men pannkakorna är goda. Nu är vi nästan nere på main roaden i alla fall. Fredrik, vill du berätta för dem vad vi ska göra i eftermiddag? Ja, vi ska åka fyrhjuling ute i skogen. I skogen? Ja. I djungeln? Ja, hitta en liten privat strand där som de lovade. Åka terräng. Roligt tycker jag. Ja. Kontrollbehovet i mig skriker, I can't do this. Men så fyrhjuling då har vi bokat. Så de kommer att hämta oss på vårt hotell 13.30 eller? 13.30 hämtar de oss och kör oss dit. Och sen så blir vi skjutsade tillbaka när det är slut. När det är slut, ja. Så det blir bra, det får ni följa med. Jag vet inte riktigt hur eller vilket format jag kan filma. För att jag vet inte hur det är, typ blött det och så. Jag tänker för kameran och så. Men någonting kommer jag filma och ta med såklart. Kanske jättemycket, kanske bara lite grann. Nu i alla fall är vi nere på main roaden. Vi ska framförallt gå hitta någonting att äta sen. Ja. Så att vi har ätit. När det är dags. Och sen... bara kika lite. Vi har inte så jättemycket tid. Klockan är 11 redan, eller? Ja, 10:45. Vi var lite segstartade i morse då. Ja. Förståeligt. Men Fredrik, jag mår bra nu, är det så? Jag mår bra. Mår du bra efter igår? Ja. Ja. Jag är lite långsammare än vanligt bara. Nej, men jag mår bra. Ingen huvudvärk, ingenting. Bara så. Men du vet, jag vet inte om du har tänkt på det. Det var samma sak i Zanzibar. Det är inte många dagar man är bakfull trots att man inte gör något annat. Nej. Eller? Ja, det är en helt annan sak hemma. Jag vet fan. Jag vet inte om det är för att man tillåter sig inte sig själv att vara bakfull här. Man bara, nu ska vi göra något annat. Ja. I don't know. Nu i alla fall så ska vi gå. Vi ska gå. Jag ska visa Fredrik några saker som jag hittade på egen hand. Ja, jag har ju inte gått detta hållet än. Här är vad vi tror typ deras... Ja, jag kan ju... Om det är någon av er som kan thailändska så kan ni få läsa. Jag tror att det här är typ någon typ av deras kommunhus. Det står Karon Muni... Jag vet inte ens. Jag vet inte vad det skulle kunna vara, Fredrik. Ja, men det är kommunhuset. Det måste vara kommunhuset. Ja, visst, det är på engelska. Och de här små bussarna då... Det är öppna bussar och de kostar, på internet så stod det att de kostar 40 baht till Phuket. Så det ska vi nog ta till Phuket imorgon. Och de går härifrån varje timme, heltimme. Enligt internet då.
Jag vet inte om det stämmer helt, men enligt internet. Han är på väg att köra när han har startat nu, nu klockan halv. Ja, men säg att den går kanske några dagar, halv och hel dag kanske. Ja. I don't know. Nu ska vi gå neråt mot stad. Nej, nej, nej. Mot stranden. Eller hur, Bubs? Ja. Vi är nere vid stranden nu typ, som ni precis såg. Så här står alltså tuk-tuk-zoner, eller vad man ska säga, taxizoner. Och det finns massa såna här skyltar typ, som visar vad, ja men för att inte turister ska bli lurade, ungefär vad priserna kostar liksom att åka till olika ställen. För att det ska bli enklare. Kolla här, Fredrik såg. Han bara, det där skulle jag kunna tänka mig att göra. De surfar alltså på en inomhusvåg. Vågar jag gå här nu utan att titta på vägen? Kolla! Där till och med kidsen klarar det, Fredrik, då skulle vi klara det. Ja, det skulle vi också. Kan vi gå över här, tror du, eller? När den gråa har åkt. Ja. Då ska vi se, jag ska försöka att inte bli påkörd den här. Det är ju för sig en rolig, vad heter det? Ett roligt vloggnamn, eller? Margareta blir påkörd, eller? Eller så är det inte roligt överhuvudtaget. Att jag ska bli påkörd. Jag tror på det sistnämnda där. Nu är det i alla fall hitåt. Åh, kolla, nu åker hon där, duktigt. Jag vet inte om ni ser. Åh, fy fan vad duktigt. Här borta är det massa marknadsstånd. Vi går hitåt och ser vad som vad dagen har att erbjuda. Okej, okay, så vi köpte våra sådana här, de var så goa. Precis här i ett av de här stånden så fanns det mojitos för 40 baht. Det är liksom ingenting. Vad är det? 5 spänn eller? Fredrik? Ja, något sånt. Det där såg ju jävligt gott ut dock. Är det pad thai eller? Ja. Ja, vi ska i alla fall, vi måste börja äta snart om vi ska tillbaka till hotellet och göra oss i ordning inför the outing så att säga. Nu har vi gått längs hela strandpromenaden. Och nu så ska vi gå upp här och käka, tänkte vi. Äta lite god mat. Hello! Thank you! Vi har beställt mat nu, vad har vi beställt då? Soppa. Jag tog med skaldjur och du tog med kyckling. Vad heter den då? Någonting med tom. Tom yum, tror jag. Tom yum, ja. Fredrik tog som sagt då med skaldjur och jag med kyckling. Som vanligt. Och vad tog vi med då? Vi tog mangosallad. Mango spicy sallad, typ som papayan såg det ut som. Den som vi brukar äta, papayasalladen, men med mango istället. Ja, gott. Och direkt när vi kom i så fick vi såna här iskallar. En kall, ja, det var så skönt. Det var jätteskönt. Okej, hur god ser den här ut då? Den ser jättegod ut. Det här är alltså mango sallad. Massa chili. Oh, yeah! Vi kan intyga på att salladen var jättegod, eller hur? Det var den. Inte lika god som tammen dock. Nej. Men jättegod, väldigt kul med något annat. Och så här är Fredriks då. Tom yum, frågetecken. Och kyckling. Låt oss äta. Hur du smakar på kamera, älskling? Den är jättevarm. Okej, då kan jag smaka imorgon då. Okej, jag ska också smaka det. Jag börjar väl med buljongen eftersom allt är så varmt. Var det jättevarmt? Nej, inte jättevarmt. Vad varmt. Åh, oh, jävlar vilken... Men min var inte alls där. Och nu har vi fick olika då. Vi fick fel. Jättegod. Jag köpte mig en liten kaps. Nu sitter vi i en tuk-tuk. Oh! Nu sitter vi i en tuk-tuk på väg tillbaka till hotellet. Om 40 minuter så kommer de att hämta oss på hotellet. För våran utflykt, så vi ska tillbaka nu, byta om och det. Och göra så, maten var jättegod. Vi sköt oss lite i foten genom att dricka den där fruit smoothien innan. För nu är liksom magen full av vätska. Ah, här kommer vi upp, Fredrik. Kom in, Loren, precis vid skädan. Okej, nu vet vi var vi är någonstans. Ja, i alla fall, så vi ska göra så i ordning nu. Maten var i alla fall jättegod, men vi sköt oss som sagt lite i foten genom att äta den där fruitshaken, för nu liksom ligger det massa vätska i magen. Så jag orkar inte äta så mycket. Men gör ingenting, vi är inte borta så jättemånga timmar på den där. Så det är, that's fine. Nu gör vi så i ordning. Okej, jag köpte då min lilla hatt. Sen köpte jag en sån här, du vet, som man kan hänga runt i. Det är egentligen för att hålla telefonen vattentät, eller Fredrik? Ja, precis. Men alltså min telefon är ju det, men jag vågar ändå inte. Oj, vad röd jag är på ryggen. Jaja, distraherad match. Men det är för att jag ska kunna ha den runt halsen, tänkte jag, typ nu när vi åker och så. Så att jag kanske kan filma lite grann med den när jag åker bakom Fredrik. Det köpte jag till mig själv. Sen så köpte jag en vatten, men den
är halvdrucken, den stoppar vi ur. Sen köpte jag en sån här som alla har på sig här. Och det är ju hur bra som helst. Typ linne, vad ska man säga, skjorta eller Fredrik? Ja, en linneblus. Jätte, om du håller, filmar du mig? Håller du bara den där så ska jag flytta bort. Men du vet, det är typ så här, förstår ni? Så att man, den är jättetunn liksom. Så att man kan ha både när man badar och sånt, torkar jättelätt. Det köpte jag till mig själv. Om jag gillar den så kanske Fredrik köper den till sig själv också sen, eller? Det är nog möjligt. Han tittar inte på någon nu, I don't know why. Och sen så köpte vi till en utav skitungarna hemma i Suecia. Så, jag vet inte om ni, jag kan ju ta upp dem med plasten kanske. Det är alltså såna här typ, min syster skrev att det är thai-brallor. Men jag kan inte, jag vet inte. Men det är alltså såna här. Min, en utav mina systerdöttrar är väldigt specifik på saker. Byxor och så. Vad sne har blivit älskling. Han lämnade av kameran. Och då i alla fall så sa Malin då, min syster, min nästa syster, att hon älskar den här typen av byxor och bråkar inte. Annars bråkar hon alltid om kläder. Men she wanted this. Så vi köpte två stycken sådana. Och jag tänker att jag ska köpa någon mer om vi hittar någon ny style eller. Ja, typ något annat färg. Det här var, de här var två olika. Men de är väldigt lika. Alltså de är, ni ser, det är inte så stor skillnad, men ändå lite liksom. Så är det med det, nu ska vi tala på med det här. Nu ska vi plocka ordning sakerna. Sen ska vi bara snabbt ta ett plums i poolen innan vi drar. För att jag är svettig. Som fan. Nu sitter vi i en taxi. Som, alltså den här då, turen som vi ska åka på. Alltså då inriktning. Alltså transfer dit och hem. Och nu sitter vi i den och är då på väg. Vi hann och bada lite. Dricka lite vatten, smörja in oss igen, solskydd och allting. Jag har en tisha på mig, de här har jag också alltid varje gång jag åker utomlands. För att de är så lätta och så. Jag har ett par shorts, för det är också shorts och tisha. Och det ser lite så roligt det här. Tycker jag. Så lite. Jag hoppas att jag kan filma lite grann i alla fall. Ja. För det jag skulle hemma. Ja. Och för vår skulle komma ihåg det. Ja. Det är lika mycket för därför. Vi har kommit fram till ATV-stationen, eller man säger, det heter så, ATV-tour. Kolla, bovar igen. De är jätteälskade här också. Här sitter vi nu, Fredrik fyller i insurance papers. Och vi är här nu, vi fick lite vatten. Ja, lite fika innan vi ska börja. Men det är alltså sådana här då, fyrhjulingar. Som är typ som en tour. Det stod att den här som vi har bokat är från 8 år. Så om en 8-åring klarar det så klarar väl jag det, tänker jag. Så that's why Fredrik i alla fall sitter och fyller i för fullt. En vovve! Jättegullig! Nu har jag fått checka små handskar. Och en cykelhjälm. Det känns lite så där med säkerheten. Men det blir säkert jättebra. Jag ska inte vara en fegis. Fredrik får nu hjälm och så på sig. Det kommer nog bli bra. Alltså, lille söta vovven. Han ligger här borta, gosa. Nu har vi stannat mitt i, alltså det här är ett något av det läskigaste jag gjort i hela mitt liv. Jag är helt sådär, men du var duktig, jag kom någonstans. Du är jätteduktig. Men ändå, nu är vi ute här nu då, ni ska få se ut. Det här är typ vad de kallar då, vad var det, secret... Private beach. Private beach. Så det här är, ja, och nu är det ju då lågvatten som ni kommer se. Men jag ska vända på kameran så ska ni se en helt fantastisk utsikt. Sätt framåt, det går bra. Alltså, kolla. Jag är helt skakig på handen nu, ursäkta mig om det blir skakigt. Men vilken fantastisk utsikt. Åh. Alla de här hålen i marken här är krabbor. Och nu håller de på, kolla. Ja, här ute pekade han nu. Alltså nu ska vi se här då. Jag vet inte om jag pekar rätt riktigt i kameran. Jag ser inte riktigt för att det är sol. Men där ute i alla fall så ligger Phi Phi Island som är otroligt populär. Typ alla åker dit. Vi ska också åka dit. Någonting tänkte vi. Vi hade tänkt att vi skulle åka till några öar. Men vi har inte riktigt bestämt oss för vilka.
Vi tänkte att vi skulle försöka hitta någon som kanske inte är riktigt lika turistiga, eller vad man ska säga, inte riktigt lika populära eller så. Men Phi Island i alla fall är ju otroligt populär. Så den ligger då här borta. Och sen så sa han vad de andra öarna hette här. Det är ju, vänta, ska vända på er. Det är ju då en lång ö hela. Phi Island är här borta. Jag undrar om det var den eller om det är den. Jag vet inte. Och här i alla fall så var det en lång island där det var vitaste stränderna, sa han. På hela, i hela Phuket. Och här borta var det någon mer ö. Här kommer Fredrik. Har du fångat dig någon krabba till middag nu då? Nej. Hä? Ingen krabba till Fredrik? Nej, ingen krabba till. Snålt, snålt. Nu fick vi tvätta våra skor och fötter lite. Det är en sån fontän innan man åker hem. Ljuvligt, eller hur älskling? Ja. Oh. Oh, nu fick vi några såna här towels igen. Fredrik fick en cola och vatten. Och bara ta det lugnt. För att kyla ner oss lite grann. Alltså det var jävligt roligt. Det tänker jag inte säga någonting annat. Annars hade jag avbrutit. För att, men jag tyckte ju, jag sa det till Fredrik att varje gång det kommer lite skvuck, vilket det är hela tiden, så får jag lite en hej jag vill dö känsla. Kan du få förklara vad skvuck är? Ja men, en sten, ett hål. Okej. Okay. Alltså ja. Valfri. Ja. Valfri. Dagens hål. Valfri. Valfri hinder liksom. Åh, oh, den här var ju ljuvlig. Den här sidan det. Oh, så nu ska vi nog, jag vet inte riktigt vad det är nu. Nu ska vi nog ta det lugnt här en stund, eller? Ja, det är paus för de som ska köra en timme till. Ja, precis. Också. Men vi ska ju hem. Ja. Jag ska upp den här. Men det är möjligt att de som vi åkte med taxi ska köra in. Då kanske vi måste vänta på dem. Ja, då får vi väl göra det. Men då är, om det är så, då borde du lägga till en timme. Ja. Mm. Vi fick också lite ananas. Vi tror att vi får, fick den här nu. Jag vet inte vad som vi betalade för, alltså vad det stod exakt, men nej. Jag tror att vi fick den här för att vi nu ska sitta och vänta på att de som åkte med oss ska åka en timme till. Eller hur Fredrik? Ja. Det var det du gissade ju, och jag också, det också nu. När vi fick så god snack, kall ananas, jättegott. Åh, nu är vi tillbaka på hotellet, vilka, fy fan vad lång tid det tog. Hur långt det tog det Fredrik? En och en halv, lite mer. Ja, lite mer, en och en halv timme. Alltså det var så jävla mycket trafik i Phuket Town och så. Så, ja. Men nu är vi tillbaka på hotellet. Nu ska vi bara byta lite skor, göra oss lite i ordning. Och gå ut och äta. Jag är så fucking hungrig. Är du hungrig? Ja, jättehungrig. Nu är vi tillbaka på matmarknaden en liten bit ifrån vårt hotell. Den, om ni tittade på min förra vlogg, så när jag var själv och var ute på stan. Då var jag här. Eller var det tidigare den här vloggen? Nej. Det måste vara förra. Nej, det måste vara förra vloggen. Ja, och nu så ska vi då se om Fredrik kan hitta något som han vill äta. Okej, vi sitter här nu. Fredrik har valt lite. Jag har beställt lite mer. Det kommer. Berätta vad du har beställt. Smör och vitlöksräkor. Smör och vitlöksräkor. Jag ska testa vegetariska vårrullar. Det är min favorit hemma ju. Mm, och sen har jag beställt lite mer här. Jag visar sen. Okej, vårrullar har slut, papajasallad har vi ätit, Fredrik ätit sina räkor. Och nu tog vi också några kyckling och vad för spets? Biff. Biff och kyckling spets. Do take a try, my love. Goa? Approved. Nice. Nu går vi tillbaka till hotellet. Vi går på den här långa sträckan som vi vanligtvis åker då golfbil med. Vi har fått, fått. Ja. Vi har köpt varsin drink. Yep. Vi har lite snacks. Jag har en bananpannkaka här i. Fredrik håller i mango sticky rice. Och vi köpte varsin munk. Och nu fick jag något i mitt öga. Oh. Fredrik köpte varsin, nej, jag köpte varsin. Åh, jag fick något i mitt öga. Varsin munk åt oss. Så vi ska nu hoppa i baklänna. Eller jag har redan baklänna på mig under klänningen. Ja, jag vinner. Nej, men nu ska jag i alla fall... Vi ska hoppa i poolen och fika vid kanten av poolen. Ja. Och bara ha det trevligt en stund. Klockan är inte så jättesent. 8, 9, 10. 20 över 9. 20 över 9. Mm. Ganska rimligt. Imorgon. Det är en lång dag idag. Väldigt lång dag. Verkligen vad vi har gjort mycket känns det som. Imorgon så drar vi till Phuket Town. Men om jag räknar rätt så blir det nästa. Alltså morgondagens lilla vlogg. Så tack för att ni tittade idag. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Häng med på våran vloggvecka här i Phuket, Thailand. Och året runt. Annars så gör jag skönhetscontent, så det vill du såklart inte missa. Men nu Fredrik, tack och adjö. Hejdå. Skål.